Detta inslaget görs i samarbete med WIP, VIP, Kompani 56, Invicius Productions och Skylt och Dekor. Det sponsras av Stars and Stripes, Blomsterkiosken, Andreas VVS och Holmgrens bil. Ja, kära tittare och lyssnare, det är på kokoran.se ni finner allt. Från skrivna artiklar till direktsändningar och så förstås fräscha intervjuer. Nu slänger vi oss över Timo Leinonen i en segerintervju. Kära tittare och lyssnare, Kokoran här tillbaka och jag står här med en av hjältarna ikväll, Timo Leinonen. Stort grattis till segern, Timo. Tack så jättemycket. Jag tycker att du gör det fantastiskt i mål. Nej, men jag tycker vi spelar bra hockeymatch hela laget idag och sen boxplay var jättebra och det funkade hemåt så det var jättekul idag. Enda gången man blev lite orolig, i alla fall jag blev lite orolig i matchen, det var när vi bjöd in dem med lite för många too many players. Jag såg att du ilsknade till riktigt ordentligt vid den sista av dessa. Ja, men det ska inte hända. Alltså, någon gång kan det bli en misstag, men alltså 3 gånger i samma match så det ska inte hända bara. Timo, om vi bortser från inhoppet mot Malmö senast så har du stått 3 hela matcher och 2 insläppta mål. Det är starka papper. Jo, men alltså jag tycker det är viktigare att vi har vunnit de 3 matcherna som jag fått spela, så då tycker jag att jag har hjälpt laget också på de 3 matcherna. Absolut, du hjälper alltid laget oavsett om du står eller inte står, för annars är du stödet. Så är det ju. Timo, kommer du stå på lördag också, tror du? Ingen aning. Det avgörs under träningarna i veckan. Ja, vi har ju torsdag, fredag träningar. Sen får vi se. Vad tycker du avgjorde matchen mest till vår fördel idag? Om du får bara ta ut en sak. Jag tycker vi kom stenhårt ut i första perioden och jag tycker att det avgörs där. Tack så jättemycket, Timo. Sug på karamellen ikväll så laddar vi om imorgon. Ja, tack så mycket.